Tal i potensform, välkomna eller välkommen. Eh, potensform betyder att vi har bas och exponent. Hela tiden så. Den större talet heter bas och den här le, mindre, lite ovanpå heter exponent. Och då säger man så här, basen upphöjd till exponenten. Det här är tiden, så. alltså 5 upphöjt till 3. Som jag läser så här nu då, den här, 2 upphöjt till 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 4. Då kan man skriva även i faktorform, till exempel 2, upphöjt till 3 betyder 2 gånger 2 gånger 2, inte 2 gånger 3. Det man kan ha problem med där. Men det är 2 gånger 2 två gånger 2. Två, sen två pojktill 4 är 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Räknar man allting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 så det är det därför vi de fick 7 där. Men det finns en som säger en lag i exponent, eh, eh, potenslag. Säger så här. Om du har ett, en bas och pojktill x multiplicerar med en samma bas då. A, a. Och på i till i, då kan man bara addera dem. Men däremot, om man har division, samma bas då, samma bas, då, kan då kan man bara subtrahera exponenterna, alltså 5 minus 2 är lika 3. kan man göra på det här sättet också, men det är lite enklare att följa lagarna. Men men om ni har fått till exempel ha uppsköj till 0 eller 1. Det är den som vi skulle gå igenom lite så att ni förstår det. Till exempel den här då. Nä. Till exempel 5. nej ja, Jag använder med 5 upphöj till 3 dividerat med 5 upphöj till 3. Och det säger man här 5 uppskjut till 3 minus 3. Eller med 5 uppskölj till 0. Det skulle vara 1, säger den. Alla siffror upphöjt till 0 är 1. Varför det? Därför att eh, när täljaren och nämnaren är lika, alltså 5 gånger 5 gånger 5, så ser ni att den och den blir 1, den och den blir 1 och den och den blir 1 så är det så när täljaren och nämnaren är lika, då blir det upphöjt till noll eller ett Det är den som säger här. Och lycka till för de eh, uppgifterna.